Nu är det så att nu har vi planterat lite träd. Okay. Eller jag har planterat lite träd. Men det var... Från de här fåren. Mm. Tvärs över vattnet och bort dit jag ska visa nu var det inte ett enda träd. Så nu, akta dig för creepers. Yep. Tvåan efter dig, va? Han efter mig. Kommer. Se om jag kan komma ikapp och... Jag kan inte gå fram. Men om du slår han, och då kommer han bli aggro på dig och då kan jag slå honom. Ja, okej, jag ska bara se om jag kan få en bra vinkel. Men... Okej, så. Ah, spring! Snyggt! Okej. Okay. Vi gjorde det. Jag tror det ska vara någon till här. Man får slå liksom så här varannat slag, för de blir bara aggro på en. Där har vi en. Okej. Okay. Men den... Okej, så. Okej. Slå han du, fort. Ja. Nej, jag bort. Okej, så. Okej, bra. Snyggt. Okej. Men du, här borta, kom. Ja. Allt det här var kallt nyss. Okej. Jag vet inte om vi har satt dit för många träd. Det ser lite udda ut. Ja. Men allt bra ner här. Och går vi bort hit nu ska du få se The Plains. Där vi inte har hunnit plantera än. Oh, där var en spindel. Den har börjat växa lite, men... Aj. Här är helt kallt. Tjonägg. Hej. Planterar du träd fortfarande? Ja. Här var det tomt. Precis. Det såg mycket mer tomt ut förut när hela husstället här var... Ja, alltså det brann som fan. Vem är det som inte hugger ner träd? Creeper! Oh, man. Nu går han ju för mig. Nej. Det här är liksom så sad moment. Men ändå kul, för creepers är inte farliga nu. I nuvarande Minecraft. Man bara, okej, en creeper. Och nu så springer de hela... Oh. Är det min halva käk? Att den inte brann upp är fan en... Jag trodde ni räddade den. Men jag antar, ja, vi räddade den. Ni gjorde det. Ja. Det är schysst av er. Ah. Oh, en zombie också. Oj, in i huset. Jag skuddade han. Så ja. Här är min hydda. Jag har inte bytt ut de här blocken än. För att det är svårt att få tag. Ja. Och sen här har vi klassiska betagruvan. Kan inte man göra vattenhissar med båtar i denna versionen? Möjligtvis. Eller är det senare? Man kan göra så här buggade hissar som man typ åker upp på en sekund med en båt. Oh. Jag höll inte alls på att döda. Lyckas. Du höll kul att knuffa honom. Jag kommer inte spåna i alla fall. Ja, det var nog bra att ni var lite långt bort, för ni slapp den här mardrömmen. Men det är ju stark start på historien av spanet. Stor plan. Ja, första dagen. Men alltså, nu måste vi ju sätta upp de där skyltarna. Vi gjorde ju det för Loren. Exakt. Vi måste göra skyltarna. Du vet, Lukas, du får tvinga honom att göra alltså 80BK recap. Alltså, vem vill göra något sånt? Jag tänker hoppa in i en annan konversation. Yes, va? Vem ska du hoppa till? Jag har ingen aning. Jag brukar hoppa runt lite och se vad som händer. Det är trevligt. Oj, vad busig. Ja, men tack för att du kom förbi i alla fall. Yes, vad kul att titta på. Hej då. Frågan är som jag kommer kunna bygga... Helt så som jag tänkte på mitt hus när det gäller bygghöjden. Jag tänkte en övervåning och sen tänkte jag tak också. Hej! Tja! Vill du testa åka? Ja, visst. Och... Ja, just det funkar inte. Wee!
Så antingen högligga rakt ner eller så sönder den med svärdet. Jag kan den måste slå sönder. Så. Ja. Så. Och sen samma, bara åka uppåt. Ja. Lättast att sätta upp den är bara att sätta dem precis bredvid varandra. Och direkt du sätter ut den så hoppar du in i den. Okej. Okay. Ja, ah, så okej. Okay. Wee. Så att det funkar så. Ja. Nice. Och då kommer den alltid åka tillbaka den andra grejen. Så den kommer alltid ligga där nere. Okej. Okay. Så det är lite problem ifall båda vill åka ner samtidigt. Men jag tror det är sällan det händer. Ja. Eller ena vill åka ner, andra vill åka upp liksom. Vad var det du tänkte göra? Tänkte göra att... Jag tänkte ha en övervåning. Och sen så ett tak som liksom går som ett... upp och ner vänt V. Du vet, som ett vanligt tak, du vet. Och frågan är, kommer jag få plats med det? Det är frågan faktiskt. Kan bli tajt. Japp. Yep. Ja, jag får fortsätta så får jag se helt enkelt. Eller ska man bara köra tak redan nu? Men det kommer bli fult. Mm. Crafter man. Ja. Jag lägger till stöd på den. Bro. Jag vet inte vad jag tycker om det, men... Jag kommer att kolla snart. Bron blev mycket mer bulkig, men den blev ändå lite mer tur på den. Liksom. Nu kan vi till och med ha räcke också. Ja, just det. Det här är så verkligen klassisk Minecraft. Ja, jag kände det, men jag vet inte, jag förstår varför det fanns inte så mycket variation på den tiden. Och då tänker jag mig typ såna här. Men det är lite nostalgi ändå med såna dessar. Nej, typ fuck, man kan inte placera dem här i luften. Kan man lägga ut dem och sen ta bort? Ja, de connectar inte. Får väl bara ha så här då. Och det gick verkligen inte ha mycket design förut. Nej. Åh nej, om man ska skapa massa trappor då måste man väl lägga ut bit för jag bit. Brukar lägga ut en stack, högklicka på den, lägga ut en stack, högklicka på den. Alltså att du splittar dem hela tiden liksom. Ja, ah, det tänker så. Ja, jag är nästan färdig ändå så jag kan fortsätta göra det. Så. Jävlar. Fick den då matcha ihop? Ja, så alltså, jag är inte supernöjd, men det blev ändå bättre än vad jag förväntade mig. Yeah. Oh, så träslabs finns inte ens. Gör de inte? Jag kan inte crafta någon. Kommer pressure plate bara när jag gör slab receptet. Hur man släpps på ett annat sätt för då? Okay. Kolla vad de säger om 1.3 nästa uppdatering. Ah, okej. Hej! Hej så. Hallå. Man kommer och hälsa på. Om du vill. Ja, ja. Oh, där var en Minecraft. Kan du klippa ner den? Ja. Vänta, då behöver vi en båt. Jag gick in i strugen och deras ställe. Mm-hmm. De bara, nu har du gått in. Då är du medlem för alltid. Du får aldrig lämna. Så att, och sen började de prata om att ganga upp på mig. Det låter bra. Så. Mm. Ja, eller hur? Så att jag bara, ja. Så att de höll på att stänga in mig. Men jag lyckades ta mig förbi deras försvar. Stängde dörren på dem. Så att de fastnade. Sen de har ju gjort någon himla sluss för sin dörr liksom. De har gjort en mur runt sitt hus. Med en dubbeldörr liksom. Med en sten i mitten. Så man måste hugga sönder stenen för att ta sig igenom. Så att jag lyckades. Jag var tur att jag hade diapick. Annars hade jag nog dött där alltså. Det är stabilt. Ja. Yeah. Men nu kommer jag till det. Yeah. Jag hoppas inte ni har någon kult som de har.
Vi vill inte ha hit dig istället. Nej. Vi har bara mest högteknologiska saker på servern liksom. Var det minus 600, minus 200? Mm, ja. Ja, toppen. Bara typ rakt north eller vilket håll med från spån. Simmar, simmar. Jag vet inte om det går snabbare att ta vattenfallet eller inte. Jag känner nästan att det är bättre att bara klättra upp för berget än vattenfallet. Jag vet inte vad du snackar om. Den där vattenhissan, det är supersnabb. Ja. Jag känner det. Det är nog ett block på 2 sekunder. Ja. Du vet, vilken frihet liksom. Mm, jag har snart tagit hela vägen alltså. Oj. Hipp, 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 hipp. Hallå. Hej! Ja, här är vår ställe. Shit, vilken bro. Ja, ja. Här kommer jag och då lämnar du. Ja, men det var därför jag lämnade. Shit, vilken grotta. Det var osynlig. Eller hål, eller något. Ja. Ring på om jag gör intrång. What? In. Jag blev utestängd från mitt egna hem. Det är hål i fönstret här. Man kan göra inbrott. Ja, det, jag har inte råd med mer sand eller glas. Fattar när det händer. Men kan man åka upp med den här också? Nej. Åka upp med den? Alltså rälsan, ja. Ja. Jo. En buggad booster på höger vänster sida. Får man testa? Kan man testa? Finns det att testa? Jag har ingen Minecraft. Jag kommer. Här, skriv på det här dirtlocket om att jag inte vållandes för din död och sånt. Skriv ett. Det ligger där. Ja. Jag plockar upp det. Här, påskrivet. Ja, tack, tack. Oj, det var 2 tillbaka. Jag kommer ihåg att jag gav in. Okej, men du vet hur gamla Minecraft fungerar. Du kan inte hålla in W när du sitter i dem. Så du måste knuffa dem innan och hinna trycka på dem i farten. Ja. Ja, då är det bara springa ner. Hej då! Det är hål här. Det är jättestort hål här. Ja, du har ett sånt hål. Ja, det är ett sånt hål. Ja, okej. Jag tror att jag får hämta Minecraft. Ja, vi kan ju så här. Nu är det inte hål längre. Ja. Och jag lyckades inte visa IP:n till stream. Då har ju lyckats. Nice. Längst ner så bör du bara sätta ut minecarten precis bredvid den andra minecarten. Så kommer den automatiskt glida hela vägen upp. Om du typ placerar ut den först precis bredvid. Så kommer den bråka direkt. Hej, hej! Hej, hej! Man måste vara snabba i dagens samhälle. Och... Ja, eller då en samhälle. Vill du också ha den? Ska jag skicka ja, ner den? Ja, visst. Jag gillar det. Jag typ halvvägs uppe med och springer ner ändå. Bara för att åka. Det är så kul att åka i. Jo. Yeah. Jag står här och väntar på dig. Ja. Yeah. Ja, vänta. Jag åkte åt fel håll. På något sätt. Jag hatar när det händer. Ja. Det där betyder att kan du knuffa ner den igen? Ja, kan du knuffa ner den? Det kommer en Minecraft, men jag kan inte lova att det sitter en människa i den. Kör den här gången, ska jag lyckas. Mm. Ja, jag åkte fel håll igen. Jag går upp istället. Ja, du vet, tredje gången gillt. Ja, okej, det är sant, det är sant. Okej, nu ska jag lyckas. Okej, jag hann avbryta precis. Jag var på väg upp, men sen så åkte jag hoppa ut igen och sen så åkte den ändå ner. Mm. Men... Nej, nu skiter jag det.
På det viset, jag försöker spamma högerklick helt enkelt, men det blir att jag hoppar ut minecarten. Yep. Man måste vara perfect time. Yeah. Eller vänta, jag måste lyckas med det här, så det... Ja, okej, jag kan inte ens... Du kan inte ens åka ner. Jag ska inte äga en minecart, alltså det... det här... Okej, okay, jag står här och väntar. Okej. Okay. Nu tror jag du kommer klara. What? Jag var på väg upp, men sen typ slutade den buggen. Ja. Nu så, tror jag. Lyckas jag? Hej. Tjena, tjena. Välkommen! Jag tackar efter typ... Vad är det, fjärde försöket? Typ. Ja. Vill du komma och hälsa på i mitt hus? Visst. Häng med. Yes. Har du spelat också hänga med? Nej. Nej, vi håller på att fylla vatten. Ta mig en båt. Kan crafta en. Åh, förlåt, där, men det kommer en creeper här nu. Det ser riktigt bra ut. Eller hur? Ja. Ja, alltså. Aj, nu får jag stryk. Aj. Alltså, jag får stryk. Vill du ha hjälp? Ja. Men du vet, du kan ju bara ha varannan stege. Men jag vill inte ha varannan stege, för det är inte snyggt. Coolt. Ställe. Wow. Här är det först. Ja, jag vågar inte riktigt gå upp i mitt hus. Akta den där. Åh! Oh! Vad creeper det. Hallå, gå till andra sidan av huset. Gå till andra sidan av huset. Struggen. Oh. Aj! Oh! Mitt hus! Oj, det var en sån. Klippa. Hallå? Alltså, grön bomb. Usch, creepers är fan läskiga i den versionen. Vänta, jag har inget vapen längre. Kan inte natten bara försvinna, snälla? Nej. Ja, gärna. Typ kommer nästa uppdatering. Tillfällig lösning. Nej, men det kille jag har. Nu, it works. Fick det bli varannan stege? Varannan stege är fan det bästa. Välkommen hem till mig. Härifrån kan man se Vilkejs och... Eller är det där Vilke? Eller... Ja, du kan se Lukas just där borta. Nej, man ser inte till Minebyn. Det är sad. Jo, man gör det, precis. Va? Nej, jag ser inte Minebyn. Det är Town Center. Det är Town Center. Är det Town Center? Jaha. Ja, här bor jag. Ja. Det är fan coolt ställe. Ja, det är yep. 10 utav 10. Det tar tusen bara lång tid att ta sig ut hit. När man ska ut hit måste man liksom typ nästan ha en båt. Finns ens båtar? Ja. Ja. Mm. Men man kan inte gå ut där. Det är solid blocks. Jag hatar det. Där. Här uppe bor på berget här bor Bläckdran och Derfla. Mm, just det. Så är det innan där, ja. Det måste se det, för jag såg det bara på natten, tror jag. Ja. Måste se det på dagen. Det där stället är ganska svit, tycker jag. Ja. Ja. Och hjälp dig, var det inte man klättrar ner? Jag höll på att hänga med dig. Står bara ett par sekunder. Är det därför du behöver miska så mycket rail? Och därför jag behövde järn. Alltså, ja. Vi får ju bygga en sån här till span, så man kan åka hit. Eller är det du har tänkt med den? Jag vet inte om sån här ska vara den. Jag tror vi bygger en separat för den. Det som vänder sig om. Och den är dubbel bara för att man ska ha dubbel buggad booster rakt upp. Hur länge kan man titta? Är det bara spamklick eller? Spamklick. Spamklickar du, så kommer du hoppa ur den också. För du hoppar ut, hoppar in på båda på högklick. Nu måste du se mig. Du får bara träna upp dig så du kan placera ut den och hoppa in i den snabbt bara. För det är allt du behöver göra. Du behöver inte knuffa den eller något. Vi creepar på August. Gör ni? Va? Ser han inte mig? Yeah, jag kan försöka.
Ja, en booster. Oh, nice. Alltså, är det talat, jag känner mig typ ganska klar med det här redan. Den här uppdateringen. Är det talat så att... Ja. Ja, får se hur mycket det kommer bli att man spelar i veckan. Ja. Jag tror ärligt talat inte det blir jättemycket. Nej. Och sen typ, när jag kommer till att spela in den här serien, så man vill inte ha för många avsnitt på en uppdatering liksom. Nej, kanske en, två. Ja. Eller något. Ja, precis. Så vi får se. Okej, jag vet inte om jag kommer att köra så här outros och sådana grejer, men ja, tack så jättemycket för att ni har kollat. Som sagt, kommentera vad ni tycker om det, så hörs vi i nästa video. Bye bye!